Då har vi en cyklist som har genomsnittsfarta 23 km i timmen. Och det jag visste lite av det på samlingar som ska göra nu. Och så det är att uppsummera texten till eller att skriva den om till matematisk språk. Så genomsnittsfarta V är 23 km i timmen. När vi skriver genomsnittsfart så det fungerar som om det är en konstant fart. Alltså farta kan gott variera, men i genomsnitt så är det 23 km i timmen. Så den beväger sig lika raskt eller lika mycket som en person som har en konstant fart på 23 km i timmen. Och då kan vi bruka de formlerna för konstant fart. Och så hur långt, ja det var inte en hand, det var en hund. Hur långt cyklar hon på 12 minuter? Så då är 10 12 minuter. Hur långt hon cyklar, så spörsmålet är vad är sträckningen. Så som dere ser, de formlerna för konstant fart, det är 3 variabler. Här är det 2 som är känt, en som är ukänt. Då må vi bruka den formeln som är S är lik V gånger T. Men först så må vi checka att vi har allt i S-enheter. Så hvis vi börjar med farta. V är lik 23 km i timmen. Det är icke S-enheten. Så vi må regna det om till S-enhet som är meter per sekund. Och det så här, då må vi dela på 3,6. Det blir 23 delt på 3,6. Och det är 6,4 runde av. Jag kunde gått egentligen runde av till 6,39. Runde av, eller jag behåller lite fler siffror när det är en mellomregning. Det här är mellomregning, det är inte det ändeliga, den ändeliga regningen. Så därför att få det för att få riktig precision så behåller jag gärna lite fler siffror. Om det här hade varit ett svar så hade jag skrivit 6,4. Bara 2 gällande siffror. Fördi att 23 och 12 är, alltså eller 23 är bara med 2 gällande siffror. Så 6,39 meter per sekund och så må jag regna om 10. För minut är icke S-enheten. 12 minut och det här med omregning av 10 är lite vanskeligare än vad omregning av meter och sådana ting. För att det är icke 100 minuter i en timme, men det är 60 minuter i en timme. Så vi må ta för att veta, nej unnskyld, det är inte 100 sekunder i ett minut, men det är 60 sekunder. Så vi må ta 12 gånger 60. Så ja, och 12 gånger 60 det blir 720. Så vi har 720 sekunder. Då har vi regnat om till S-enhet. Jag kan skriva här att det här är S-enhet. Och här är S-enhet. Och då kan vi bruka formeln. Sträckning är lik, jag liker att bruka skriva formeln först och så skriva värdien och bruk gärna, skriv gärna enheten här för då får du en sån dubbelcheck. När du ser de enheten så blir du påmint om att du måste checka att det är S-enheten. Så 6,39 gånger 720, det blir 4600. Och hva är enheten på svaret? Enheten, alltså det är S, størrelsen är en sträckning. Så enheten på svaret är S-enheten för sträckning och det är meter. Så då vet jag att svaret är i meter. 4600 meter, det är 4,6 kilometer. Okej, kan också tänka att... Men så är ju... Ja.
tolv är ju väldigt lätt att regna ut också när det är snack om timmar. Du bör dela på fem också. Ja, så du kunde egentligen i det här tillfället så kunde du ha brukt bara sagt att farta är kilometer per timme. Alltså, här kunde du sagt att det är 23 kilometer i timmen gånger en femtedel av en timme. Och då, alltså, hvis man tör, ska jag säga, hvis man tör och inte brukar S-enheter och så ser att hvis jag gånger kilometer per timme med timmar så vill jag få ett svar i kilometer. Så då blir det 23 del på 5 i kilometer. Och 23 del på 5 det är kilometer. 23 del på 5 är 4,6. Så då får jag 4,6 kilometer. Så det var absolut en måte att göra det på. Och då får du också, låt oss säga, jag brukar ordet och leka då, men ja, du får lekt lite med enheten och utfordra dig själv. Så det var en god kommentar där.